Ju oftare vi gör det så kommer du veta exakt var vi landar någonstans. Oerhört inspirerande och komma in på Karlberg i en helt annan roll än vad jag varit tidigare. Helt plötsligt är man på insidan när man kanske tidigare har varit några meter utanför. Även fast man har varit en del av organisationen i form av AIK Play.